Mannen som var spion. Ik. Om din kladdbjörns dekoderring är den speciella, vinnande kladdbjörns dekoderringen. Haha, så är du nu ett svar ifrån att vinna vårt pris på $1 miljard. Börja nu. Okej, kids, här kommer den. Den sista ledtråden till kladdbjörnarnas pris på $1 miljard är... Vi avbryter denna strunttävling för ett mycket viktigt meddelande. Här är Clive Buttburn. Pentagon har just konfirmerat okonfirmerade uppgifter om att deras superhemliga stealth-luftskepp har stulits av mystiska onda krafter. President Perot, som var på väg till Karlsbad för rakade vesslors fonds möte för att ge sin syn på skyddandet av vesslor, hade ingen kommentar. Vet ni vad? Vi ska åka till morbror Vicks potatisfarm i Idaho. Han fastnade i skördetröskan och han behöver nu hjälp med att äta, andas och prata och sånt där. Ja! Ja! Vi ska till morbror Vicks potatisfarm! Vi kan ha potatis för det och så mat på cowboytiden! Ja! Kom igen, hela familjen ska ut och reta! Vänta lite nu. Sist hela familjen gav sig ut och resa lämnade de mig på skummaskåpets kattarkiv. Får Ik följa med, mamma? Jag avskyr att flyga och det skulle kännas bättre om vår mysiga kramgåa katt följde med. Ja, han gillar också potatis ju. Ja, varför inte så länge Ik tar med sig sitt kattfodral. Då var det avklarat. Kom nu! Ditt uppdrag, Sasha, är att fånga in den amerikanska spion som kallas Katten. Katten transporterar koderna som gör det stulna stealth-luftskeppet helt osynligt i infyllningen av framtänderna. Koderna är hemskt viktiga för hjärnan. Rapportera till honom. Men hur ska jag kunna veta hur katten ser ut? Det vet du när du ser honom. Och en varning, katten är känd för att vara riktig kvinnokar. Få kan motstå honom. Jag är Sasha. Jag faller inte för någon mans charm. Mitt hjärta är av sten. Baby, jag säger att jag kommer sakna dig oförsiktigt. I min bransch har man inte råd att vara oförsiktig. Åh, katten, var försiktig. Vem vet vilka hemska faror som väntar en spion i den farliga staten Idaho? Det är lugnt, baby. Jag kallas för katten för att jag alltid slinker undan. Ja, du visst! Inte alls! Jag visste ju! Ni ska flyga med. Hur mår du? Ha en bra dag. Nästa. Biljett, biljett, biljett! Ni är väl på det klara med att ni måste byta plan i Nya Zeeland? Nya Zeeland? Vi är på väg till Idaho. Om vi får det, menar jag. Men ni har olyckligtvis bokat vår lågprisbiljett för hönshjärnor. Ni måste ha all tid i världen. Spring så fort ni kan. Hey!
Herre Kissemiss, allt kommer att gå bra! Kom nu, Ik! Oj, vilket underbart flygplan vi fick! Här tar de verkligen hand om passagerarna! Det måste vara katten. Han är så cool. Ursäkta, var är det vi ska sitta? De här är i turistklass. Han verkar vara ganska smart. Katten flyger tydligen i turistklass för att inte ta till sig onödig uppmärksamhet. Jag måste ta mig in dit. Okej, ungar, där är det. Precis bakom de gråtande barnen. Stopp! Jag vill ha fönsterplatsen! Nej, jag vill! Det är lever och lök och gammal ost och sura yoghurtbitar. Vill du ha? Ta det lugnt, herr katten. Ni är snart återställd. Det är klart jag blir, baby. Jag är katten och jag slinker alltid. Det här ska bli spännande. Jag måste lyssna noga på flygvärdinnan så jag vet vad jag ska göra om vi skulle hamna i nödsituation. Det här är ett säkerhetsbälte. Man spänner det genom att dra i det så här. Om planet skulle råka hamna under vattnet kommer dykutrustningen att falla ner från facket ovanför er. Så här. Idag skulle vi ha visat Hindenburg och flammande vingar. Men vår Super 8-projektor är trasig och reservdelar görs inte längre. Så flygvärdarna Dirk och Lance kommer att spela upp scener ur linje Lusta med hjälp av Kasper-dockor. Komma ja! Teatern är det som värst! Då var vi klara att ge oss iväg. Hoppas ni kommer att få en trevlig resa. Kom in, hjärnan. Hjärnan, hör du mig? Ja, Sasha, jag hör dig. Jag har fått kontakt med den mystiska katten. Han är precis så charmerande, hal och kalkylerande som han har sagt mig. Var försiktig, Sasha. Få kvinnor kan motstå kattens charm. Ingen katt klarar av att dra ner mig i sin kattsand. Bra, Sasha. Bra. Du måste föra katten till mig så jag kan avsluta mitt demoniska arbete. Du kommer snart att passera över min ö, så det är bråttom. Du kan lita på mig. Bara en av oss kan segra. Jag lovar att det blir inte katten. Underbart, Ivan. Jag ser fram emot att stå öga mot öga med katten igen. Sist vi sågs gjorde han mig till det här. Det var då, chefen. Tryck på röda knappen, Ivan. Ursäkta mig, raring. Du kanske kan hjälpa mig öppna min jordnötspåse. Stella! Jag har alltid förlitat mig på främlingars godhet. Varm handduk? Jo, Är det här din? Kom, Maja! Tack, David! Nära ögat! Jag höll på att tappa ansiktet. Jag heter Ik. Och jag heter Sasha. Du behöver inte gömma dig för mig, min vän. Rätta mig om jag har fel, men visst är du katten. Jo, jag har faktiskt kallats det förut. Jag har hört mycket om dig, katten. Jag undrar om du vill äta middag med mig i första klassavdelningen. Det var vänligt av dig, snälla tant. Men jag bör nog stanna hos min familj. Och du vet, vår snälla flygvärdinna är just på gång att servera middag här i turistklass. Jag äter gärna med dig i första klass.
Jag kanske kan ta med mig lite rester till barnen. Jag måste räkna ut hur det här funkar och avsluta mitt jobb. Jag är ju faktiskt katten och jag slinker alltid under. Wow, första klass är toppen! Jag trodde verkligen att du var van vid det. Kyparen, får jag en Flaming Watermelon Sunspit med en nypa ormbunksalt vid sidan om? Jag vill ha ett fat med grädde. Skakat, inte rör. Jag måste varna dig. Du svävar i livsfara. Jag är faktiskt agent jag också. Korsstaben, jag förstår inte hur du som är så trevlig kan vara en agent. Du vet, jag har hört att agenter är blodsugande psykopater utan själar som skulle sälja sin egen mamma om de trodde... Nej, jag jobbar inte i underhållningsbranschen. Jag är hemlig agent, som du. Inte jag. Jag är här för att ta det av planet och hjälpa dig med ditt uppdrag innan våra fiender får tag på det du bär på. Menar du mitt mysiga kattkapsels kattfodral? Kalla det vad du vill. Du är otroligt lugn för att stå inför ett så här allvarligt hot. Vi måste skynda oss. Mannen där borta är oerhört farlig. Varför det? Beställ en chili. Oj, vet du, Sasha? Jag tyckte bättre om vårt förra bord. Du är så cool. Oj. Din förklädnad är briljant. Man kan inte se att du har fallskärm. Fallskärm? Vilken modig, tjusig spion. Här är Mango. Kom in gärna. Mango, rapportera från restaurang. Ja, kronärtskakorna är inte riktigt klara och... Nej, är det åt katten? Sasha, vad händer? Just det, de stack just boss katten full för henne och nu är de på väg till dig. Nu ska katten betala vad han har gjort mot mig. Kontakt till mig kreditkort, chefen. Ivan, knappen. Låt det bli en läxa. Hur hamnade jag här? Jag skulle åka till Morbror Vicks potatisfarm i Idaho. Åh, du modige, impulsive spion. Du hade inte behövt visa ditt mod för mig genom att inte öppna fallskärmen. Förlåt mig, katten. Du lever verkligen upp till ditt rykte. Det är synd att det slutar så här. Jag måste erkänna att jag fallit för dig. Det är väl klart att du har fallit, Sasha. Vi spolades just ut ur ett flygplan. Sluta upp att vara så söd. Jag blir galen. Så, katten. Vi möts igen. Jag har... Ivan, gå närmare. Inga oliver för mig, tack. Sasha, din glant! Det här är inte den ökända katten. Det här är en katt. Hej, jag heter Ik. Vi är på väg till Morbror Viks potatisfarm. Ja, då kommer nog Morbror Vik att sakna dig. Ivan, vi får göra oss av med dem. Men... Det får inte sluta på det här viset. Jag fattar inte hur jag kunde dra in en oskyldig katt i en sån här farlig värld. Jag är en dålig människa. Ja, lugna ner dig nu, Sasha. Alla kan vi göra misstag. Jag träffade en katt en gång som jag trodde jag kände. Så jag ropade, hej Muffin. Och hon vände sig om. Och vet du vad? Det var inte Muffin. Det var faktiskt inte ens en katt. Och jag minns så han har skägg och... Oh, det här är slutet. Vi kan inte rymma. Vi kommer inte leva nu. Tackar. Din tass är lös. Ja visst, jag har rätt så tjock päls. Jag är mycket mindre jag ser ut, kolla. Ik, hämta nyckeln, vi måste rymma. Utan koderna som ska göra luftskeppet osynligt måste jag ändra min ondskefulla plan. Vad ska vi göra då, chefen? Vi får använda luftskeppet trots att det är synligt. Om en timme ska presidenten hålla sitt tal på den kända rakade Vesslorsfond i Karlsbad. Presidenten kommer att visa upp världens enda återstående rakade vessla från North Dakota. Vi ska med luftskeppets hjälp dyka upp där och kidnappa det söta djuret och kräva en lösensumma. Kom, Ivan. Vi måste förbereda oss. Hörde du? Ja, Ik, skynda dig. Det här luftskeppet är för långsamt. Det skjuter ner oss innan vi kommer en meter upp i luften. Om vi bara haft koderna kunde vi gjort det osynligt. Vänta, jag ska försöka lösa det åt dig.
göra det. Fort, nu sticker vi. Åh, du magnifika katt. Jag kan inte hålla inne med dig längre. Jag älskar dig. Jag vill vara ihop med dig för alltid. Åh, jag är väldigt smickrad, Sasha. Jag har redan en flickvän. Men hon är så fet. Ja, jag visste att ni spioner skulle klara av att knäcka koden och göra zeppelinaren osynlig. Nu kan jag utföra resten av min onda plan och kidnappa den där Vesslan. Du vet att Vesslan är utrotningshotad och att den inte får utsättas för chock. Vesslan är inte det enda som är utrotningshotad här. Jag har hört att den fläckiga ugglan har det svårt än också. Ivan, knappen. Att ett av vårt lands mest älskade djurarter nu hotas av total utrotning är motbjudande. Här är den, gott folk. Det här är den sista rakade Vesslan på planeten jorden. Hur kunde detta hända? Vad är det för ett land som inte kan bevara sina naturliga rikedomar? Vad tusan ska vi säga till våra barnbarn när de frågar oss vad som hände med den rakade Vesslan? Vad sjutton är det där? Utsätter det lilla skogsdjuret för en stor fara. Förlåta, idiot, du förstör allting. Kom igen, den sista Vesslan. Ick, ta min hand. Jag... Ivan, din idiot, kör på dem. Krossa dem. Jag kan inte. Va? Tyvärr, chefen, jag kan inte ta ansvaret för att döda den sista rakade Vesslan. Du förstår, jag hade en när jag var liten. Du får inte bli sentimental nu. Tryck på knappen. Vodka! Attan i min låda, det regnar ögon. Lycka till, Ick. Tack, herr Ivan. Jag gjorde en bra sak. Nu behöver jag aldrig mer trycka på den röda knappen. Du är en modig katt, Ick. Du borde ställa upp i valet. Äsch, jag är bara glad att Vesslan är i trygghet. Ja, ska jag sluta, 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 baby. Jag slinker alltid under. Supernice att träffa dig, Sasha. Men nu måste jag tillbaka till min familj på planet. Jag är ledsen att du går, Ick. Jag trodde aldrig jag kunde bli så här kär. Jag önskar jag kunde följa med. Oj, oj. Har du någonsin varit på en potatisfarm? Jag hoppas det duger med första klass, älskling. Det var allt som fanns. Åh, jag älskar Bahamas. Att vara där med någon som är så unik som du kommer att bli som en dröm.